Vi försöker närma oss lite eller? Ja, jag försöker gå på henne. I'm throwing smoke. Han är mitt på sajt igen, står han. Fan. Jag plantar, de har... Oj, han är en bear. Oh, nej, du, jävlar. Ett skott. Ja, jag står emot mig. Nej, vad gör jag? Get shit. Ta tecken. Ja, du går crazy med den. Det var två till.